hade varit to. Och en ting är om han hade synt synd på mig. Jag skulle spurt han tvärtom om han synt synd på sig. Jag sätter mig och pumpen för att få rätt klang. Dagen är för kort och rått och är för lang. Så jag kikar absolut upp i du kassa kristall. En för Åkele och en för mig. Och jag kanske pratar kjolen där för bli en ansang. För en är kanske kjorta och två är kanske man. Så jag kikar absolut upp i du kassa kristall. En för Åkele och en för mig. Svärt går i du och kvitt i morgon. När du vill ta egen hand. Men svärt heller vi gör cirka sönnen. Och så drömmer mig i verksamhet ekstatisk tjej. Det här är fan i mig bland det värsta jag sett. Du har tomtar på loftet, du luktar toalett. Någon med risk att låta knäpp, han du borde söka hjälp. Du kan inte bara sitta här på vinden varje kväll. För det känns mest som du tycker synd om dig själv. Din tur är bortblåst och vinden har vänt. Men det som har hänt, det hänt, visst kom igen. Alla blommorna har dött i ditt tristande hem. För ditt vatten är borta. Och dina händer spelar allt vad de makar. Men vad händer då när tårarna torkar? Jag kanske till och med när månen är borta. Nej, snälla Beatrice, det här bara är inte för alltid. Inom en i papier, fyll i spiritus.